Jag har fått kolla på mina filmer, jag visste inte det. Whoop, whoop, han kollar på filmen. Vad sa han? Vad sa människan? I can, but I don't know if you can join, cause, yeah. Do you have 5. Maybe? I alla fall jag med en om jag ska lära dig. Do you have Xbox One on? Men jag vet inte vad min spawn point är. Jag tror det var här. Här var det. Här var min spawn point. We did.